Om du på grund av sjukdom inte har möjlighet att arbeta under en längre tid så kommer du behöva ersättningar från flera håll för att täcka upp för det inkomstgap som uppstår. Prata med din arbetsgivare för att se över vilket skydd du har via din anställning. Omfattas du exempelvis av sjukpension? Eller får du fortsätta avsättningar till din tjänstepension om du skulle vara sjuk under längre tid? Är du med i ett fackförbund så kan du omfattas av försäkringar via ditt medlemskap. Oftast finns det också möjlighet till frivilligt komplement. Se över ditt privata kompletteringsbehov. Prata med ditt försäkringsbolag och be om en kostnadsfri försäkringsgenomgång för att kartlägga ditt behov utifrån din livssituation. Har du aldrig gjort det eller har en förändrad livssituation ska du definitivt göra det. Det är också bra att göra det med ett par års mellanrum löpande. Med en förbättrad levnadsstandard över tid, högre reallöner och större bolån så har behovet av ett privatskydd ökat.